kan som sagt vara en ensam vetbildning som har gjort det av, inte av politiska skäl, men det kan också ha att det är en islamistisk terrorattack av det slag som vi har sett ett antal gånger för. Och det är ju på årsdagen av terrorattacken i Stockholm. Finns det ett samband? Det är alldeles för tidigt att svara på det, men helt uteslutet är det väl inte. Det land som drabbats värst är förstås Frankrike. Även där var det var ju där den första stora fordonsattacken ägde rum i juli 2016 på den franska nationaldagen i Nice på strandpromenaden. Men som sagt, Tyskland har drabbats av detta. Storbritannien har drabbats av flera attacker, London två gånger under fjolåret. Sverige har drabbats och Spanien. Så att återigen, det finns liksom inga länder så egentligen som är immuna i Västeuropa mot den här typen av attacker. Man har ju vidtagit en del åtgärder. Jag vistas ofta i London. När man går nu på broarna över Themsen så finns det exempelvis betonghinder som gör att bilar inte längre kan köra upp på trottoaren. Vi har sett även på Drottninggatan i Stockholm med de nya betonglejonen. Så att försök görs ju, men det här visar ju, jag menar, Münster, en mindre stad i Tyskland, i Gamla stan, det är ett öppet område, en bil som kör rätt in i en folkmassa. Det är väldigt svårt att skydda sig mot sånt. Det är ett väldigt dödligt vapen och IS-ledare har uppmanat till just den här typen av attacker. Jag menar, bilar finns ju överallt. Ofta en del av attackerna, exempelvis den i London och även den i New York i fjol, det var hyrbilar. I Stockholm så Rachmat Akilov stal ju en lastbil och körde sen längs Drottninggatan. Så att den typen av vapen, om man ska kalla det finns ju överallt och är väldigt lättillgänglig och kan bli väldigt dödligt under fel omständigheter. Och det är såklart det är någonting som terroristerna känner till, och därför de använder detta. Det är väldigt svårt att skydda sig mot. Men jag skulle säga att det är ändå väldigt viktigt att IS inte längre har ett territorium i Syrien och Irak, inte längre kan locka personer ner att komma dit och slåss, utan nu får de ju helt enkelt uppmana sina anhängare i så fall att genomföra terrordåd i länderna där de bor. Och det är ju den typen av attacker vi har sett under de senaste åren. Ofta är det personer som inte ens har varit i Irak och Syrien, utan som har agerat på egen hand, radikaliserats kanske via nätet och inte ens egentligen har utfört det på order av IS. Ibland sker det på order av IS, ibland så sker det att de är egenradikaliserade och gör det i IS namn. Men som sagt, är det en ensam gärningsman, väldigt svårt att skydda sig mot det.